Ja, välkommen till Noaks Ark-podd. Jag sitter i Malmö och framför mig har jag Påvi Foley-Låsen som är verksamhetsansvarig på Noaks Ark-mosaik här i Malmö. Påvi var en av våra delegater på AIDS Impact-konferensen som vi har, du har säkert lyssnat på tidigare, våra tidigare poddar därifrån. Och därför så tänkte jag fortsätta att prata om detta. Det var faktiskt ni här i Skåne som var de första som upptäckte vilken bra konferens AIDS Impact var. Och när var det ni var där för första gången? Jag var på konferensen 2007 i Marseille. Och det gav mig så mycket. För att det är en konferens där de inte bara tittar på det medicinska. De tittar på det psykosociala människan bakom det. Och hur man gör, vad man gör för att nå människan. Med både insatserna, stödinsatser och även preventiva insatser. Och den här konferensen var den också i den riktningen. Att de tittade djupare på vad är det som påverkar människor som lever med HIV. Vad är det som påverkar människor som inte vågar testa sig. Så de sakerna är väldigt viktiga att se problem eller utmaningarna man har med insatserna. Årets konferens ägde rum i London den här gången. Och jag såg ju dig där. Du lyssnade på massor av olika presentationer. Är det något särskilt som fastnade speciellt som du tyckte var viktigt att ta med dig hem därifrån? Ja, först och främst var vi alla imponerade när det gällde invigningen. Att det var någon show, det de kallade cult walk power. Där det handlade om kvinnor som lever med HIV som har startat ett sånt projekt där de själva syr kläder och har en show med kläderna. Och det är empowerment och det är väldigt viktigt för när man lever med en sån stigmatiserad sjukdom som HIV är fortfarande oavsett om man har medicin eller inte, att det är högst stigmatiserat att man försöker hjälpa varandra, stödja, stärka varandra genom att komma och göra roliga saker. Och det tyckte jag var väldigt imponerande. Men när det gäller föreläsningarna själva, det var massor, det var mycket, mycket inspirerande. Och det jag tycker var, när det gäller mig som arbetar framförallt med migranter och utsatthet och utmaningarna, så tycker jag alltid väljer mina föreläsningar beroende på vad jag jobbar med. Vad är det jag kan ta ifrån, vad är det jag ska kunna använda? Och för mig var det olika studier från USA till Afrika, Tanzania och Zimbabwe och olika länder, Sydafrika. Där man visade till exempel vad är det som påverkar människor som lever med HIV. Vad är det som gör att vissa kan, trots medicin, trots att de tar medicin, att de inte mår bra. Vad är det från social utsatthet, från fattigdom, från mat. Att ha mat på för dagen som gör att avsaknad av det så kan göra att man inte ens tar medicinen, man struntar i det för att man har så mycket problem annars att man inte tar medicinen. Så det är det vi måste tänka på, vi som vill stödja människor som hjälper, som ska finnas där för människor som lever med HIV, att det inte bara HIV det handlar om. Och då kan vi nå resultat. Då kan vi göra impact på människorna. Då kan vi påverka människors liv på ett sätt. För att vi inte ska bara titta på HIV. Vi måste kunna bortse från HIV lite grann. Det vi måste göra för att kunna säga att vi gör HIV-insatser. Men att vi ska lyssna på människan. Vad människor går igenom. Så de där med food security och utsatthet, fattigdom, stigma, vad är det? En föreläsning som handlade om stigma, internaliserad stigma, hur det påverkar människor, handlade om
allt annat. Vi tror faktiskt oftast att det där var första gången jag lyssnade på någonting sånt som jag tycker passar också i vad jag jobbar med. Det är att vi tror när vi pratar om HIV och pratar om stigma, så pratar vi alltid om HIV-relaterat stigma. Men det kan vara icke relaterat till HIV. Att det är någon som lever med HIV kan skilja på HIV trots att de har problem med läskunnighet, trots att de har problem med fattigdom, trots att de har problem med allt annat, det sociala. Men att de kan säga jag är stigmatiserad på grund av att jag har HIV. Men stigma egentligen handlar om att de inte kan stå och prata för sig själva. Och det är någonting som kanske hände även innan de fick HIV. Men HIV är lättare att skylla på. Och det är det vi måste också se bakom. Vad är det som är problemet här? Är det bara HIV eller är det något annat? Och det var första gången jag lyssnade på någonting sånt. Och som väcker tankar. Det väcker alltid tankar. När man lyssnar på sånt. Hur de har tänkt. Hur de har resonerat. Och jag tycker det är väldigt viktigt. För att jag jobbar, jag har kontakt med såna människor. Där det är problem även utan HIV. Det är inte HIV som är första problemet. Men det är HIV de kan ta på. Det är HIV de kan skylla på. Men det hade jag inte tänkt på innan. Men det är den här konferensen som öppnade mina tankar för det. Att stigma, HIV-stigma är inte alltid HIV-stigma. Det har med bakgrund att göra. Det kan också ha med bakgrund andra orsaker att göra. Det är precis HIV-infektionen och sexuellt överförda sjukdomar överhuvudtaget. Det finns en stark social dimension också det här. Men hälso- och sjukvården fokuserar jättemycket just på individen. Och i HIV-sammanhang, hur bra mår immunförsvaret och hur mycket virus har man när man medicineras. Men med HIV lever man i ett sammanhang, i synnerhet i migrantgruppen. Vad är din erfarenhet? Det är också att när vi pratar om migrantgrupper specifikt i Sverige, så är det vissa, de flesta har familj och vissa har inte familj. Och det är inte så många som har vågat berätta för familjen. Förutom partner, sexuell partner, så vet inte barn om det. Och det är det vi pratar om nu. Vi har fall där personer lever med HIV, föräldrarna vet om att, eller några syskon vet om att han har HIV, men inte att han är homosexuell. Och det handlar om stigma också, det är familjen. I Sverige pratar vi ofta om kärnfamilj. Och i våra länder, jag själv är från Togo, jag vet om att vi inte kan prata om kärnfamilj. Och jag har svårt att förklara det för mina barn som förstår mig nu, för att de har följt mig till Togo flera gånger. Vi har ingenting som kärnfamilj, vi får höra här. Familj är inte mamma, pappa, barn. Familj är större än så. Och det påverkar så mycket vissa som kan säga, jag har berättat för en syster, men de andra vet inte om det. Jag lever med HIV, men jag har inte berättat för mina barn. Barnen kommer till aktiviteterna, men ni ska inte berätta för barn att det här handlar om HIV. Så det är väldigt komplicerat när man pratar om familj i migrantgruppen. Man kan inte jämföra det alls. Det är stor skillnad när det gäller familj. Hur man förklarar, beskriver familj. Just det här Noaksak Mosaik, så ni har ju tagit det här namnet specifikt för att markera att det handlar om en mångkulturell verksamhet. Spännande. Berätta vad ni har för planer. Ja, det är jag själv som Povi har varit projektledare med HIV när det gäller HIV och jobba med min kompetens och expertis ligger i att arbeta med migration och sexuell hälsa. Och då när vi
Och sen hände det med det som skulle hända och nu startar vi Noa Sark på nytt och valde att ha mosaik för att från början ska vi fokusera på utsatta människor. Och det är inte bara migranter, men utsattheten, behov av våra insatser ska ligga nummer ett. Och i det, och när man tittar på statistiken i Sverige så vet man ju om att majoriteten av de som lever med HIV är från andra länder. Oavsett var de har smittat. De kan ha varit smittade i Sverige också, men de kommer från andra länder. Det är självklart, det är inte jag som hittar på den. Men vi har ingen, inte ens bidragsgivarna har gått in och tittat på utmaningarna i våra insatser. Hur man jobbar, hur man kan jobba på ett sätt så att man når den sista 90%, menar jag, livskvalitet för de som lever med HIV. Som är ganska stor. Det är stort, men jag saknar den där engagemangen. Det har jag sagt hela tiden sedan jag började. Engagemang från de ansvariga bidragsgivarna i att nå resultat, i att nå folk, människorna, med våra insatser. Och vad vi vill göra nu, vi fortsätter. Det är ingen ny verksamhet. Vi har tagit över gammal verksamhet och vi fortsätter. Det enda skillnaden nu är att vi fokuserar mycket mer på utsatthet, migration. Det är det som är skillnaden. Med föreläsningar på SFI, med stödjande insatser till migranter, nyanlända, till även de som har bott här i 20 år, de finns bland våra målgrupper. Familjer finns också med barn som kommer till aktiviteterna. Ensamstående. Och när man pratar om någonting vi vill säga här, kan säga det är att när vi har pratat mycket om migranter som målgrupp och från högandemiska länder. Och det är någonting även vi måste ändra på i Sverige, för att det har alltid stått migranter från högandemiska länder. Men under senare tiden på grund av migrationsströmmarna så har vi sett också att migranter idag kommer från Mellanöstern, där det är mycket mer tabu. Mycket, mycket hårdare tabu hade att prata om sexualitet eller att leva med HIV. Och vi har fått nya HIV-positiva från de områdena. Och vi måste anpassa insatserna till dem också. Jag råkar veta att din bild har visats över hela London förra veckan. Fantastiskt. Jag håller i min hand en fin broschyr. 10 through 10 awards. Därför att du har fått ett jättefint pris som blir utsedda pristagare av en organisation som heter NAZ, N-A-Z, som arbetar med HIV-frågor för utsatta grupper. Och du tog ett pris av att det är Westminster. Du måste berätta om det. Ja, det var så spännande. Jag kunde inte ens tro det när Marion, verksamhetschefen, ringde mig i juli och berättade att de hade beslutat att nominera mig till det här priset. Jag fattade inte riktigt vad det var. Och sen skickade de brev och ceremonin skulle ske i Westminster Palace. Och jag tänker, wow, House of Lord. Jag hade inte tänkt det, men det var finnas en frivillig organisation som jobbar som oss. Där det inte är så. I London har de en annan kultur, eller i Storbritannien. De har längre erfarenhet om migration. Det är inte tabu att prata om migranter. Det är inte tabu att prata om minoriteter. Det är inte tabu att adressera det. Jag har sett många studier, flera studier som har tittat. Jag har varit på föreläsning där de har föreläst om HIV i African community. Det skulle aldrig ske här.
Aldrig! Och när jag ska upp nu, jag ska komma ihåg när jag ska upp till Stockholm och föreläsa, att jag tar sån rapport med mig. Men jag saknar den. Jag saknar sån. Och i alla fall när en förening som jobbar, en organisation som jobbar för att nå minoriteter, och de finns där för minoriteter, och det är mycket tydligt. Även om de jobbar med britter också, födda som finns med i verksamheten. Så det är tydligt, det är ingenting som går över någonting eller så. Ingen tycker det är konstigt. Så det är de jag har mött på många olika internationella konferenser. Så vi har knutit kontakter. Och förra året var jag där. Vi var där med verksamhet för studiebesök. Så jag tyckte jag var så imponerad över vad de gör. Och det är de som har arrangerat detta i samband med en annan stor konferens som var i London den 9, 10 och 11 september, och det de kallar Fast Track Cities. Så den där nomineringarna har varit i samband med det. Så vi var 10 stycken, de flesta var doktorer och professorer, och så det var heder. Jag kände mig väldigt hedrad att vara med. Mycket imponerad. Jag tror att hela Noaksak i hela landet är väldigt stort. Och jag tackar så mycket Riksförbundet för all stöd när vi har kommit igång nu. Och det där priset är faktiskt till Riksförbundet. Noaksak Riksförbund. Jättegrattis. Tack. Tack. Tack för att du var med. Tack så mycket.